E-mail så att rated får ju byta med en operatör då, för jag vet inte Nej, fan om vi väl aldrig har rated till att springa runt med C4, det är, vet inte fan alltså, om det går bra. Du, det kan inte gå mer än åt helvete. Det är det jag är rädd för, det är det jag är rädd för. Lugna dig nu, det är mig vi snackar om, hallå. Vi har engångspionjärer, de går och kramar muren och sen ser de alla akvar och så är vi igenom. Nej, det där är jihadister. Jag streamar det här, så vi måste hålla våran PK-profil. Okej. Heil Hitler! Rated! Ja? Du bor ju backa så det är inget... Det är helt okej om du ser... Gyver alles in dem... Gentlemen! Vi... Are nazis! Und viel! Förresten, är pengar här eller har han problem med internet igen? Vem är det som har sett Van Helsing allt? Han ligger väl och trycker i bakgrunden. Det är så jävla bra. Jävla bra alltså. Gasontajt! Jag tror det är internet som strular. Ja, med tanke på att han har han Uppsala stadsnät så jag ja. Kan se. Han är inte på server, men han har inte slotta. Har han inte? Spelar han på Uppsala stadsnät? Ja, han har fiber via Uppsala stadsnät. Uppsala stadsnät, förutom Göteborgs stadsnät, är Sveriges värdelösaste. Han har suttit och mutat sin... En liten found för en penga. Alexander? Mm? Kommer det vara radios på allihop eller bara på gruppcheferna eller ingen har radios? Nej då, alla har radios. Det här är special forces liksom. Special. Men vi har alltså inget night vision kontra sikten alltså, som förra gången. Det blir precis som förra gången. Så man går in i night vision, ser fienden, flippar ut, upp med vapnet, skjuter där man tror att den står. Exakt. Jag bara kopplar loss sikten. Det kommer jag ihåg. Spännande. Och sen eller så skjuter man från höften. Alternativt använd pistolen, precis. För den har såna här roliga fosforprickar. Trubb. Alla platserna är tagna nu, ser det ut som. Alla slott är tagna, det var fan med det värsta med om. Inga slott är det, alltså, vi tyvärr grappar. Nej, precis. Nej, Headless verkar inte vilja sätta sin slott. Vi får hoppas att det här inte blir ospelbart utan Headless. Vi får väl se, helt enkelt. Jag vet inte vad fan jag ska göra för att få honom att ta en slott. Det är en skumbug, verkar det som. Det är ingen skjuter Alexander heller, kan jag säga. Kan vara att Ace är uppdaterat. På in och A6 har inte uppdaterat. Kanske det, nu hoppar vi in. Det var drygt. Nu åker vi... Kolla serverlogg. Liksom. Vi åker snart. Måste ladda först. En kilobyte! Okay. Ja! Men det är för att de... Det låter som ett Alexander-uppdrag. Det står aldrig en kilobyte... till server. Man börjar ladda. Det stod 0 först, sen tog det 1. Så det sa. Jävlar, imponerande du. Om man är otur så går den upp till 500 och sen börjar den gå neråt igen. Då är man fel på det. Tog man fel byggspin. Snart. Ja, då försöker vi igen.